Hej allesammans, Henrik Johansson heter jag och jag vill välkomna er till fredagen här på Almedalen, vilket är Folkpartiets dag. Själv kommer jag från en blogg som heter interrasistmem.se. Vår idé är att granska Sverigedemokraterna uteslutande och med en god portion humor. Så att fredagen och Folkpartiets dag, det kanske inte riktigt är vår dag här. Men vi ser också ett par positiva saker med Folkpartiets tal här då, eller Jan Björklunds tal här i Almedalen. Och det är att även Jan Björklund, likt alla andra partiledare, har tagit kraftigt avstånd från Sverigedemokraterna. Och det tycker vi är fruktansvärt bra. På senaste tiden har det uppmärksammats mycket rasistiska skandaler inom SD. Och man tar helt enkelt inte tag med det, i det. Och det tycker vi är bra att då de andra partiledarna går ut och tar kraftfullt avstånd. Interrasistmän, som jag pratade om tidigare, som är min blogg, hade den stora äran idag att vinna tredje plats i årets Almedalsbloggare. Vi är extremt hedrade över den här utmärkelsen och den kom helt oväntat. Vi är jättelyckliga för det här och till nästa år så satsar vi på en ännu bättre bevakning och kanske knipa hem första priset. Vår vecka har varit helt underbar. Vi har fått chansen att prata med många sverigedemokrater som i vanliga fall inte skulle prata med oss. Jag vet att min kamrat Anne Berlin, som också skriver på bloggen, har varit iväg och pratat med Paula Bieler som är ny företrädare eller som ny chefredaktör för SD-Kuriren. Jag skulle vilja hävda att hela den här veckan har visat på att Sveriges väg framåt är öppenhet och tolerans. Varje dag, som jag sa tidigare, har partiledarna tagit avstånd mot rasism. Även här i Almedalen, där det nazistiska svenskarnas parti deltagit, så har alla politiker tagit sig tiden, gått och ställt sig och visat ryggen mot nazisterna. Man har tagit tydligt avstånd från den intolerans, rasism, främlingsfientlighet som har växt fram i Sverige. Och det är jag mycket stolt över och jag är så glad att folk verkligen tar sig tid och visar det här. Ibland känns det väldigt ensamt i kampen, men när sånt här händer så känns det som att lite större, lite bättre, lite mer gemenskap i Sverige. Med det vill jag tacka för att ni har lyssnat och jag hoppas ni har en fortsatt trevlig dag. Tack!